hade sett fisken. Det var en sik. Nej, inte den här gången. Det är en helt annan religion. Kan det vara en lax? Nej. Jag hoppas att det är en öring. Det hoppas vi gör med. Hoven ligger perfekt till. Ska du göra det själv eller? Ja. Oj vad det så laxigt ut. Nej. It was brown. No. Yes, it's green. Blue. Black and white. A lovely one. Ja, oh, fin. Två plus. Oj, vad fisk det är där nere. Jesus. Ja. Det är så här det ska gå till. Kul på en hand. Fina. Fin, fin, fin. Här kommer han. Oj, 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 oj. Sitter precis i läppen. Jag har vann. Kolla på den. Fan, vilken öring. Yes.